Jag heter Dennis. Jag skulle vilja att ni hjälpte mig att spara ihop en miljard. Det skulle ju komma väl till pass för att jag känner en riktig klåda efter att gå och hoppa loss. Så att hör av er till mig angående de här 24 000 man kan vinna, så börjar vi där. Tack!